Välkommen till en ny film. Idag är vi som ni kanske ser på Komatsu-fabriken i Umeå. Vi ska få en guidad tur här idag och Komatsu var riktigt schyssta och lät oss ta med kameran så att ni även får följa med och se. Tanken med den här videon är väl att man ska få se hur det går till när man bygger en skogsmaskin. Egentligen ända från att man kommer på en idé till färdig produkt som rullar ut här på plan. Då är vi inne i fabriken här tillsammans med Per som är chef på produktplanering här på Komatsu. Så jag tänkte att Per ska få presentera sig lite grann, vad han gör, vad han jobbar med. Och så ska vi köra bara en liten kort presentation vad som händer från att man kommer på en maskin i tanken till att den liksom rullar ut i produktion här. Ja, jag jobbar ju då med produktplanering och man kan säga att det är vårt uppdrag det är att försöka fånga vad marknaden, vad kunderna vill ha, vad de behöver för någonting i form av produkter. Och sen vara med också under hela utvecklingsfasen och marknadsföra produkten, utbilda säljare och så vidare. Och det där fånga upp liksom vad marknaden behöver, hur liksom är en vanlig process? Är det liksom via enkäter eller besöker ni entreprenörer? Eller? Ja, vi har många sätt att göra det på. Våra distributörer är viktiga, naturligtvis. Det är de som ska sälja våra produkter och har väldigt mycket att säga till om också. Men kunder direkt har mycket att säga till om. Vi kör mycket kunduppföljningar, enkäter. Vi träffar mycket kunder. Vi är ju liksom i vår största marknad, vår viktigaste marknad, Sverige, så att vi har mycket chanser att åka ut och träffa kunder. Sen är ju andra saker som är viktiga för produktutveckling som man kanske inte tänker på. Det är ju lagar och regler som man måste ta hänsyn till. Så att det är liksom många faktorer som bestämmer vad som får bli en produkt, kan man säga. Jo, det är ju som en liten bransch på gott och ont, så det känns ju som många har många idéer. Liksom. Men det kanske inte är helt lätt att alla idéer når fram, så det är väl en viktig del. Nej, precis, vi får in väldigt mycket idéer. Sen gäller det liksom med, jag menar, branschen är hyfsat liten och sådär, och gäller liksom med kunna vaska fram guldkornen som man ser kan bli nytta för så många som möjligt. Vi jobbar ju på en internationell global marknad också, så att vi ska ta hänsyn till kunders önskemål, allt ifrån Brasilien till Australien till Sverige, Finland. Alltså det är många marknader som vi ska täcka upp. Jo, det är väl kanske något man inte tänker på som maskinförare i ett visst land, att man har ju sin skog, man har fokus på den. Och så ser man en film från ett annat land, då kan det vara helt andra aggregat och grejer. Precis. Men historiskt sett så har Komatsu Forest ofta startat sin utveckling av teknik just i Norden, och den tekniken har sedan spridit sig över världen, så att liksom svenska kunder har bidragit otroligt mycket, ska jag säga, till hela världens mekanisering och liksom teknikanvändning, tekniksprång inom skogsbruket. Idéer som har fötts här i Sverige och så som vi har gjort produkter av, som sen har spridits till andra kontinenter. Men då, när ni liksom har fått in de här idéerna då, tankarna, vad som behöver utvecklas, vad som behövs, hur ser processen? Jag förstår att du inte kan säga tid och exakt liksom hur många, men då liksom sitter ni och ritar inom program då, och så... Ja, alltså om vi säger, det är först en ganska stor process att liksom ta en idé till en produkt och hur man ska paketera ihop flera idéer till en produkt. Man tar dem ju inte en och en, utan man kanske bestämmer att vi ska göra en ny serie av produkter, och vad ska vi då välja ut? Ja, vi ska fokusera mycket på förarmiljö, kanske man säger, och då blir det mycket idéer som är relaterade till den delen.
Sen är det ju så då att det är ganska stor planeringssteg för att ta fram en ny produkt. Designdelen kan ju ha varit gjord tidigare i andra projekt. Man kanske har tittat på nya hytter och så vidare och så återanvänder man dem i den här produktutvecklingen. Tester är en väldigt stor del av det här. Så att från designdelen man skapar en prototyp så testar vi väldigt mycket. Och där har vi ju inte bara modernaste tekniken för att testa utmattning och sånt där så att vi kan göra långtidstester på kort tid om man säger så, utan vi har ju även anställda förare som ägnar heltid åt att köra våra produkter och testa dem åt våra kunder. Lägger ut prover hos kunder, låter dem prova våra produkter och sen har vi också ett ganska stort steg i att anpassa produkten för våran nya fina fabrik här så att den går enkelt att tillverka. Ja, det är mycket grejer man kanske inte tänker på som slutkund. Mycket fundering där bakom varje grej då. Om man kör vidare då lite på, alltså vad ska man säga, tillbehör, den marknaden. Det är väl många som kollar på min kanal kanske som tycker det är en rolig grej. Jag sätter lite extra lampor och sånt här på mina. Hur är det samma sak där, att ni liksom tar in lite liksom från kunder och så där, vad som eftersöks och vad som folk vill ha? Ja, alltså vi på Komatsu, vi försöker ju att täcka så mycket av våra distributörers erbjudanden som möjligt att göra det här på fabriken. Så att jag tycker vi är ganska duktiga på det, att ha ett bra erbjudande. Sen kan vi inte kanske täcka upp allt i och med att det kan vara ganska små serier, små volymer. Men då har vi så pass tur att vi har ju egna säljbolag och vi har en egen organisation i Sverige som kan utföra det här åt kunderna om man pratar med dem. Så att vi försöker liksom fånga upp det där det finns lite större volymer. Då kan vi göra det till en fabrikstillverkad option. Där vi ser att det finns en marknad för det. Jo, det är ju på min maskin. Det mesta är ju byggt av Komatsu, men då är det ju gjort på verkstaden. Så det är lite så det funkar, att de stora tillbehören är gjorda här då. Och så får verkstäderna göra det sista då. Och det är liksom för att det ska kunna gå fort här på. Ja, precis. Vi är ju en modern fabrik som tillverkar med hög produktionstakt. Och då ska det vara rationellt. Det ska liksom vi ska tillverka sånt som det finns stora serier i, kan man säga. Och variationer som det finns mindre serier på, det försöker vi göra som kundanpassningar närmare kunden. Ja, men det låter bra. Intressant ämne. Det är favorit för mig. Nu har vi förflyttat oss till själva fabriksdelen då. Så att Therese här ska få presentera sig lite grann och så sen ska vi gå och utforska det här stora bygget. Yes, det låter bra. Ja, Therese heter jag. Jag har jobbat här i 6 år på Komatsu. Jag började som produktionsledare på skotarlinan. Har jobbat på lite olika förmontage som produktionsledare, bland annat tankmotorhytt. Och nu jobbar jag som inspektionschef. Just det. Produktionsledare, det är att du är chef för den delen. Exakt. Liksom. Exakt, så på gamla fabriken där du har varit tidigare har jag hört. Där har jag precis, där var jag ansvarig för skotarlinan. Så vi byggde bara skotare. Och förmontagen de har vi kört som singelliner. Så att vi har byggt både skotar och skördare på samma lina. Så vi började att göra det testet i Holmsund ungefär 5 år innan vi flyttade hit. Bara för att liksom bevisa konceptet. Att det faktiskt och det här är ju då eran nya fabrik. Det här är vår nya fabrik. Vår nya fantastiska fabrik. Ja, den är väldigt maffig. Den är maffig, den är cool. Och hur länge har den här funnits då? Vi flyttade in augusti 2021. Vi kommer som sagt att gå igenom lite grejer här då. Vi kommer ju inte kunna stanna vid varje station kanske. Nej. Men lite övergripande. Och så får väl jag bara välja ut lite fräna stationer som jag tycker är intressanta. Absolut. Och så, vi vet inte om vi ska börja med. Är det här lager, förstår jag?
Det är lagret, så det låter vi jätteklokt. Vi börjar från början. Ja, det är där det börjar. Ja, häng på. Vart är alla delar liksom innan är de på något annat lager? När de kommer från en lastbil eller körs de direkt? Nej, de körs direkt hit. Ja, just det. Ja, men då är vi vid lagret. Allt det vi ser här nu, det är vårt lager. Sen har vi såklart en liten gömd del bakom väggen här, men det kommer vi inte se. Det som händer här hos oss, det är att allt vårt material det kommer komma in här till vänster. Kommer in på rullband, pallgods, kartonger, allt som går i vår godsmottagning, eller genom vår godsmottagning. Det slussas sen in till alla lagergångar som vi ser här. Tittar man ganska noga här i höglagret så ser man att det är 2 olika våningar av band. Ett band som går in och ett band som kommer ut. Så du kan både plocka ut ur lagret och lägga in i samma veva. Så det är väldigt bra planerat och väldigt bra optimerat. Så du behöver liksom aldrig stanna, utan du kan hela tiden både plocka och fylla på, plocka, fylla på, plocka, fylla på. Så det är väldigt effektivt. De där ser ju ganska självkörande ut, eller? Ja, du har en som sitter där inne och kör där. Och plockar. Just det. Och de får ju specifika plockuppdrag till varje maskin. Så att en maskin här plockas i massa olika sekvenser. Och det är för att det materialet han plockar i trucken där är ju oftast inte samma som trucken bredvid plockar, utan de plockar i olika sekvenser. Jag kommer gå in lite mer på det sen. Ja. Men de kör liksom en maskin var kan man säga. Det är liksom inte en del. Vi har ju, hela våran produktion är delad i massa olika smådelar. Så att här över hela monteringslinan så byggs det flera maskiner samtidigt, men i olika steg. Så lagret måste hela tiden matcha monteringens behov. Och nu är vi här på eftermiddagen och då ser vi att de jobbar ju här, men inte lika mycket här då. Nej, precis. Och det är för att de ska hinna med och serva dem med. Så tanken är att de här måste ju ha plockat typ 2 till 3 maskiner i buffert. Ja, för att de ska hinna plocka nytt och det ska hela tiden konsumeras på dagtid till monteringen. Ja, det är mycket att tänka på. Jo, det är ju det. Speciellt att varje maskin är unik. Ja. Så att alla som plockar gör ett fantastiskt jobb att hålla ordning, vara uppmärksam på det man plockar. För det är som sagt, det är aldrig en maskin som är en andra lik. Så om vi kollar liksom på hela lagret nu. Det vi har gjort till den här nya fabriken jämfört med den gamla, det är att vi försöker få in allt material inomhus. För oss är det superviktigt. Så tittar man längst ut på kanterna så har vi tungt gods. Där har vi till exempel våra ramdelar. Och de tar vi in för att vi ska undvika typ rost. I och med att vi har så växlande säsong. Tittar man på andra sidan, då är det ju framförallt lastutrymme, skotare och boggisar och axlar. Och sen blir det ju lite varierade storlek ju längre in man kommer. Och små delar som plockas väldigt frekvent, skruv, bricka, mutter, ligger här i vår small part picking. Och här i vårt small part picking, där har du typ kundvagnar. Så tänk att du är på affären och har en shoppinglista. Så då tar du en vagn, du går runt, du har din lista, du checkar av det du har plockat, lägger det i din vagn, lägger det i hyllan här för att sen åka ut med tuggertåg till monteringen. Ja, det är väl viktigt att ta rätt grejer, känns det. Det är det. Annars så lär det ju stanna upp hela stationen. Helt rätt. Jag tänker de här tidsstämplarna, tvn där. Är det något liksom schema då som... Precis. Det där är våran tacktid. Nu har dagen avslutats. Så just nu är det 25 minuter och 53 sekunder kvar på den takten Mainline är på nu. Så om 25 minuter ungefär så ska de flytta vidare då. Så imorgon. Varje arbetsmoment är indelat i en viss tid. Så att alla vet hur länge man ska göra något och vad man ska göra på den tiden. Ja, det är viktigt att få samarbetet att fungera. Jo, det är det. Men då är det liksom beräknat så att varje station här då ska ta den tiden. Så att ni har liksom anpassat mängden arbete. Precis. Och så jobbar de flera stycken eller? Ja,
exakt. Och det där är ju alltid taktberoende. Så att kör man en hög takt så blir det ju oftast mindre arbetsinnehåll och kanske fler personer. Men kör man en lägre takt, ja, då sprids det där ut då. Ja, just det. Tittar vi på det som är i mitten här. Alla hyllor ni ser fullpackade med gråa lådor. Det är våran konsolidering. Här har varje låda en specifik adress till en specifik maskin som ska ut till en specifik tid. Så här börjar lite av utmaningen. Personerna som jobbar här i konsolideringen packar, de läser då på etiketterna på lådorna, packar i vagnar som står här nedanför oss precis, som ska till en specifik adress på monteringen. Så allt ni ser här nere, det är kommande takt som ska starta imorgon då. Ungefär 6:15. Ja, just det. Ja, det är väldigt imponerande på ordningen. Det är inte bara lite grejer. Det är inte det. Det är nästan häftigt nu när man får stå Ja. liksom titta på det från avstånd. Jag tycker jag har bra ordning liksom i min lilla koja och så, men det finns kanske förbättringspotential. Då hoppar vi till monteringssidan. Stämmer bra. Och nu ser vi en överblick över hela monteringen. Mainline är det vi har i mitten. Yes. Och det är här maskinerna sakta men säkert kommer till liv. Så längst bort nu kan ni se en skördare. Tittar vi på sidorna så har vi förmontage på höger sida. Här har vi motor, tank. Vi har skördarhuv och verktygslåda. Vi bygger KCR lite längre fram och hytter. Tittar vi på vänstersidan så har vi en helt egen lina egentligen som går parallellt med mainline. Vi kommer kunna se det lite mer tydligt sen. Men där bygger vi lastutrymme till skotare och framdelen till skördare. Men som sagt, det kan vi gå ner och kolla lite mer noga på sen. Ja, vi får hitta några roliga detaljer kanske. Ja. Tittar man lite närmare så ser man på varje maskin här så är det en grå, ganska stor klump framför. Det är det faktiskt som drar våra maskiner framåt. Och det är någonting som är helt nytt för Komatsu. Så vi är de enda i Komatsu-familjen som har det. Och det kallas AGV. Det står för Automatic Guided Vehicle. Så det är egentligen en robot med släp som drar våra skogsmaskiner framåt. Tills de har fått egna hjul och kör av sig själv. Ja, det ser ut att vara ett tag kvar här i början. Det är ett tag kvar, helt klart. Men det är faktiskt en ganska stor förbättring mot den gamla fabriken. Då tog det minst 10 minuter att takta linan och det gjorde vi med luftdragna maskiner. Det var ett hemskt oväsen och att det tog ändå en del tid. Men här går de av sig själv och det går lugnt och tryggt och det är ganska coolt. Ja, men om vi snackar liksom tid då, eller liksom antal, det är väl svårt att säga exakt. Det är väl delar och allt möjligt, men liksom det rullar ut några stycken per dag, eller? Det gör det absolut. Ungefär runt 4-5 om dagen skulle jag säga rullar ut. Just nu i alla fall. Ja. Och det där är ju alltid taktberoende då. Hur snabbt. Och den där dörren där borta, är den ute i den fria eller är det in till några sista stationer då? Precis. Den där dörren är faktiskt efter den dörren, eller bakom dörren, är första gången vi vrider på nyckeln. Just det. Starta upp maskinen. Men det finns några steg efter det, så vi kommer kolla på det också. Yes. Nu har vi hoppat lite grann här. Jag kommer längre på linan. Och nu börjar man ju ändå se att det är en maskin. Vad händer här? Ja du, här händer det massor egentligen. Som du säger, här börjar vi ju se att det blir en maskin, eller hur? Här där vi står nu, rätt nedanför oss, där är vår dockningsstation. Så här blir maskinen till ett egentligen. Så här möts framram och bakram, eller framram. Då kommer de liksom från sidostationerna. Precis. Vi pratade om det lite tidigare där vi stod längre bort. Att på mainline
så blir maskinerna ett till slut. Medan vi har ett förmontage som löper parallellt som vi skulle titta på lite senare. Här byggs lastutrymme till skotare men framram till skördare. Då kommer antingen bakdel eller framdel då, över truckgången, gör en S-kurva här in på mainline och så dockar man ihop maskinen. Så om vi ska gå händelserna i förväg, då kan vi titta på den skotare som står här nere. Det är de facto en framram nu. Och där på andra sidan truckgången nu så står lastutrymmet och väntar. Ja, just det. Så då hela linan flyttar sig imorgon, då kommer den där åka fram först, ställa sig här och så kommer bakdelen att komma över. Och så dockar vi ihop maskin. Och skördarna ser ut att gå baklänges. Helt rätt. Framlänges. Skotarna går framlänges och skördarna baklänges. Är det någon slump eller jättesmart i det? Det är ingen slump. Och jag hoppas att det är jättesmart. Så jag säger att det är jättesmart. Ja, kör på det. Tittar man på både vart motorn sitter, så ser jag att den sitter ju längst fram på en skotare. Och den sitter ju då längst bak på en skördare. Så den hamnar alltid på samma ställe. Just det. Om vi vänder på skördan. Samma med tanken. De hamnar också i princip på samma ställe. Även kranen. Så kranen, den arbetar ju, ja det här vet ju du, men du har ju som kranen åt olika håll beroende på om du kör en skotare eller en skördare. Och samma blir det för monteringen. Du vill sätta den på samma ställe men åt olika håll. Om de skulle ha gått i färdriktningen båda två, så att säga. Precis. Därför backar vi skördan. För då hamnar allting åt samma håll. Ja, det var ingen slump i alla fall. Nej, det var ingen slump, men det var bra uppmärksammat. Ja, Snyggt. Ibland så. Ja. Tittar man på våra dragare, vi har ganska många gula stora dragare som står utplacerade lite varstans. De är förinställda på exakta moment baserad på exakt maskinmodell. Så att beroende på vad du ska göra så skannar du av en QR-kod och sen sköter maskinen resten egentligen. Jättebra ur ett kvalitetsperspektiv också att kunna gå tillbaka i tiden och se om det har hänt någonting. Och liksom kanske kunna komma någonting på spåren. Ja. De här, alla som kör Komatsu har väl sett de här, det är som en penna som är dragen på massa grejer. Precis. Är det någonting med det att göra? Att det är liksom draget då? Bland annat. Det har ingenting med våra atlasdragare att göra. De sköter jobbet själva. Men allting som vi monterar manuellt och det vi använder momentnycklar till, det är en montageteknik för oss för att dra rätt moment utan att ha momentnycklar egentligen på alla ställen. Jaha. Så det är en teknik vi använder. Smart. Se hur långt någonting förflyttar sig. Precis. Nya modeller då? Det kom ju en 951 XE till exempel. Hur blir det liksom när det kommer in en ny modell på den här linan? Jag förstår att det kanske blir lite liksom andra grejer att bygga ihop och funderingar. Det får man ju säga, det är ju en utmaning. Ja. Absolut. Vi försöker göra så att såklart planerar vi ju så gott i tid vi bara kan. Vi försöker köra upplärning på alla våra förserier som vi kallar dem. Vi har montörer då som har varit med och byggt från första prototyp. De följer med och lär upp på våra förserier. Förserierna går oftast på linan. Vi försöker att skapa tid och förutsättningar för alla montörer. Och det vill säga att vi försöker att planera in så mycket tid som möjligt. Då gör vi hål i produktionen för att alla ska verkligen få sin tid och att vi ska kunna verifiera under tiden att det blir rätt och precis som vi har tänkt. Men de går liksom på samma lina, det är inte att de kör på någon sidoline i början? Utan vi värderar alltid hur stor är förändringen. Är förändringen mindre som liksom med rätt guidning kan gå på linan, då tar vi det alternativet. Är det en större förändring,
Då försöker vi platsbygga i början för att hitta, är det någonting som vi liksom saknar vi korrekta lyfthjälpmedel för att kunna arbeta säkert. Då konstruerar vi dem på plats och liksom gör många sådana saker innan den dyker upp då på linan. Så är den på linan har vi antingen gjort en riskanalys då, som säger att det här kommer vi klara av och det är inga större förändringar. Är det inte så, ja, då försöker vi platsbygga den och göra så mycket klart som möjligt på stående plats. Ja, just det. Nu står vi står faktiskt precis där vi lyfter på hytten. Men jag tänkte börja och prata om det som händer innan det. Det är där vi lyfter på kranen och det är precis snett bakom dig nu. Så där lyfter vi på kranen som sagt. Har skotaren en option som heter KCR, alltså Comfort Ride. Då lyfts den ramen på här för att förbereda då inför nästa steg som kommer här då och lyfta på hytten. Och kran, det är både skördare, skotare? Yes, det är både skotare och skördare. Kranmonteringen har vi ju på tvärs över här. Och där ställer man ju kranar i buffert efter vilken maskin som kommer nästa. Så det står en skoterkran och väntar på att bli monterad imorgon. Och så maskinen efter är en skördare, så den kranen är också klar. Så de ligger riktigt bra till. Vi har en viktig del som vi har satsat väldigt hårt på i den här nya fabriken. Och det är vår arbetsmiljö. Det är superviktigt för oss. Vår säkerhetsanordning överlag är det viktigaste för oss. Men just arbetsmiljön för de som monterar här. För att de liksom ska kunna vara effektiva och trygga på jobbet så har vi investerat väldigt mycket i våra arbetsplattformar. Ett exempel på det är den plattformen som står där precis framför skördarkranen. Den är specialbyggd för att passa våra maskiner. Utrustade med verktygstavlor så att man inte ska behöva springa upp och ner i en trappa för att hämta grejer. Det finns skims, det finns liksom klubbor, det finns de verktyg de behöver. Och samt att de kan arbeta i en höjd som är anpassad efter maskin och människa. Så det är vi superstolta över att kunna implementera här. Ja, men det är en viktig del. Ja, nu börjar vi närma oss slutet på den här linan i alla fall. Precis, och nu är det ju vi har 2 stationer kvar egentligen innan vi vrider på nyckeln första gången och ser så att allting ser okej ut. Det som händer, vi kan börja med det som händer precis tvärs över här, det är vår aggregatmontering. Den börjar faktiskt på andra sidan här, så det är lite svårt att se härifrån, men vi kan se det nerifrån. Går runt här som ett L för att sedan gå in i det här huset i huset som är vårt aggregattest. Så där testas funktioner på aggregatet i en säker miljö för att göra egentligen basala testfunktioner innan den aggregatet då monteras fast på maskinen eller skickas iväg till en kund. För om man köper ett löst aggregat så görs det också här. Yes. Det är inte bara till maskinen. Så alla går igenom samma testsekvens på aggregat oavsett om de körs extra tillsammans med sin maskin eller om den går som ett lösleveransaggregat. Och ni gör både C och S-aggregat? Vi gör bara C här. Bara C? Det är Logmax som gör S. Så de kommer som ett färdigt paket då? De kommer färdigt. Monteras de här ändå? De monteras lite längre bort. Just det. Tittar man lite längre fram här, sista stationen innan porten, så är det faktiskt en av våra kontrollstationer. Så nu inom kort här kommer vi få ta hela den takttiden och hela den stationen för att kvalitetskontrollera maskinen innan den går in i uppstart. Vi vill ju såklart för alla skull förhindra läckage eller eventuella felkopplingar, slangnötningar, sånt som kan bli problem i fält vid ett senare tillfälle. Så då har vi en hel takt, vilket är helt fantastiskt för oss att kunna göra.
Ja, det finns ju lite slangar och grejer som... Det gör ju det. Det finns ju mycket att försöka hinna kontrollera i förväg också. Då har vi hoppat över på andra sidan dörren. Precis. Nu är vi inne i en ny del av verksamheten. Yes. Nu står vi framför vår hjulning, kallar vi det. Nu har alltså maskinen gått från vår uppstartshall som är det instängda området här. Där vi startar maskinen som sagt första gången. Vi fyller på alla vätskor. Vi gör enkla funktionstest så att vi kollar så att vi har drivning och bromsar, sånt som är av yttersta vikt. Maskinen går sen med hjälp av AGV:n drar då maskinen ut hit över den svarta delen i golvet som faktiskt är ett lyftbord. Det här lyftbordet lyfter upp hela maskinen så att våra montörer kan hjula maskinen. När maskinen har fått hjul, precis som den här skördaren framför oss, då sjunker lyftbordet ner och då är AGV:n fri. Då tar den och så sticker den iväg i egen regi iväg och så ställer den sig och parkerar där borta som nummer 11 som vi ser lite längre bort och väntar på en signal att åka hela vägen tillbaka till start. Så från den här positionen så går maskinen för sig själv. Det är ingen liten lyft. Nej, det är ingen liten lyft. Och det är en jättestor förbättring för de som jobbar och hjular maskinerna. Det här var inget ni hade på andra? Nej, det hade vi inte. Då hade vi andra metoder. Men det här är både säkrare och bättre för de som står och jobbar. Även momentdragarna som sitter i taket är en stor förbättring mot för gamla fabriken. Ja, där ja. Det är färdigt moment. Liksom. Det är bara att hålla in knappen. Hålla in knappen och den räknar så att alla bultförband dras. Och det är samma, liksom, det är inga klossar under utan den bara lyfter maskin. Det står precis. Man justerar höjden på lyftbordet baserat på maskinmodell och vilka hjul du ska ha dit. Så då är det 2 stycken som navigerar bordet så att det kan gå upp. Och när AGV:n har åkt iväg och det är fritt framåt kommer den här maskinen, nu då det är en skördare, kommer den givetvis att backa. Ställa sig framför nästa port som vi ser här och få sitt aggregat monterat. Och får då sedan gå in i nästa sekvens och göra en enklare testkörning. Men är det då, alltså det är alla aggregat, även C-aggregaten? Även C-aggregaten, även S. Har ingenting där inne att göra utan Nej, de åker direkt? De åker direkt hit, precis. Antal paneler 7154, 19 000 kvadratmeter solpanel. Total kabellängd på taket mer än 60 kilometer. Alltså drivs det mesta av det här? Ja, fabriken är koldioxidneutral. Vilket är coolt. Det är riktigt coolt. Här var det högt tak. Här är det högt i tak. Nu är vi då inne i det här rummet som vi inte har sett där uppe då. Stämmer. Och som du säger, nu är vi inne liksom i sista hallen. Och det här är ju tänkt att vara vår funktionstesthall. Vi vill ju såklart att alla funktionstester ska vara under samma liksom, omständigheter egentligen. Det ska vara samma temperatur, vi ska göra samma repetitiva arbete med maskinerna för att få en bra testsekvens. Och därför är det så stort. Det är svårt att slå i någonting. Det är svårt, förhoppningsvis. Ja. Så tanken är att även våra största maskiner ska kunna sträcka på sig så mycket det bara går med kranen framför allt och kunna jobba här inne. Så vi har ju diverse verktyg då för att kunna
bland annat jobba ut all luft i systemet, men även framkalla lite action. Men då är de som gott som klara här då, när de kommer hit? Ja. Men typ slangarna som är pluggade här då, precis. Är det för att testa någonting på paketet då till exempel? Nej, just på den här maskinen så kan den gå med en option som säger att kranen ska inte vara inkopplad vid leverans. Då stålpluggas de och kopplas inte in. Det var lite det som Per nämnde i början, att vissa vill ha det på ett visst sätt och visst, det går att lösa. Ja, Och det här är ett exempel på det, att man har extra många bankar exempelvis så att kranen inte är inkopplad. Ja, men om den här då inte har valt kranen till exempel och är ikopplad, man ser ju mycket olika markbredare och sånt, till exempel i Sverige. Kan det då rulla in en skotare här utan kran och lastrede? Nej, eller hur? Det kan det inte. Inte om maskinen ska reggas som en skogsmaskin. Just det. Då måste den vägas med lastutrymme. Ja. Så då får man hänga av det på verkstaden? Precis. Ja. Precis. Till andra marknader, alltså andra länder, så kan de gå utan lastutrymme. Men i Sverige så är det inte tillåtet. Nej. Och det är då för att en skotare har en räckskylt? Precis. Så en skördare hade man kunnat köpa? Där kan du göra lite vad du vill. Ja, just det. Här byggs ju griparna. Och till och med det byggs på plats? Japp. Så här byggs ju både gripar till skotarna och så säljs det lösleveransgripar. Så här börjar ju aggregatmonteringen. Så den ni ser här nu, det är ju stommar. Så här ska jag gissa en C93-stomme. Och då kommer den här liksom färdig? Ja, precis. Så då kommer den här färdig från vår leverantör. Och sen byggs det här successivt på givetvis. Flyttas på luftpaletter. Så de här dras ju framåt då. Och så går de hela vägen runt här. Och så in i det här huset och ut genom porten där. Som ett färdigt aggregat. Ja. Som står här på sidan. Och så drogs det vidare då till montering? Så antingen packas det och görs klart för leverans då till en kund. Eller så går det till maskin. Men här måste ju vara ett... Det här går ju till Brasilien. Så det här är ett sånt 370E-aggregat. Så det blir ju lite eljest. Så det ser annorlunda ut. Och samma sak här då, ju längre vi kommer desto färdigare blir de. Så för aggregatsdel så är det ju, får du problem så vill du ha problemen i början. Annars blir det ett mörker. Om du vill korrigera någonting måste du i princip riva. Men om det då skulle bli något fel, är det samma här då att det är den här tidslinjen? Alltså att det måste rulla de här stationerna? Ja, precis. De här att de byter är ju samtidigt? Ja, de är taktat flöde precis som alla andra. Aggregat är ju en utmaning i sig för att där måste du matcha maskinerna som går på linan här. Samt att i och med att det är ungefär varannan som går på linan så vill du ju flytta in ett kundaggregat emellan. Så att det blir ju en jättehandpåläggning för de som ska lägga pusslet att para ihop aggregat och maskin. Precis. Då börjar någon tappa, börjar någon halka efter. Då hamnar ju antingen aggregat väldigt långt efter, mainline måste köra ikapp väldigt mycket, eller linan hamnar långt efter. Men då är ju aggregaten förhoppningsvis klara. Men om det liksom skulle råka bli någonting då kan det här bara gå vidare, alltså, eller då hoppar det till någon? Ett aggregat kan du alltid lyfta ut, vilket är en fördel. En maskin kan du inte lyfta ut. Nej. Så aggregaten kan du lyfta ut och ta tillbaka in igen på ett enklare sätt och korrigera. Så det går att hantera. Och då får den maskinen stå och vänta då på sin tur där borta där vi filmade tidigare. Precis. Ja, men det är smart så att det hela tiden... Ja, precis. Det kan hela tiden rulla. Och så går de ju in här då och så sen in i testytan. Här är ett favoritaggregat. Nej. Klockrent. Det här är då själva roboten som jag kallar det. Ja, exakt. AGV kallar vi det. Så Automatic Guided Vehicle.
Så den här är då precis som du säger, det som en robot. Den släpar ju maskinerna nu då. Så den drar dem ju. Här har vi en halv skördare som är pålastad. Så den väntar ju på en till ramdel som kommer komma imorgon. Det den här nu sen gör, det är att den kommer vilja gå iväg själv när takttiden är slut. Så de är förprogrammerade på hur länge de ska stå still. Så just på den här stationen står nu och laddar. Och kommer att, vad hade vi för tid? 25 minuter. Så från morgondagens start så kommer den efter 25 minuter vilja gå iväg och röra på sig. Så då vill den gå den här vägen och så vill den gå vidare in på mainline. Så det är de förprogrammerade allihopa. Vad händer om det har gått lite saktare då? Om den inte får gå iväg? Ja. Den läser av framförvarande. Så den kommer kunna gå iväg. Men den kommer stanna framför. Så den kommer aldrig köra på nästa. Så den ser med en laser som sitter längst ner här mot golvet. Ja, just det. Så då tittar den så att den inte liksom krockar in i någonting annat. Är det så att den börjar gå och du inte är klar, så har du en pedal på sidan så du kan säga till att nej men vänta lite, jag är inte klar. Så du kan liksom styra att de inte sticker iväg. Ja, det är surt kanske om den drar iväg den där skruvningen. Och hur den vet vart den ska då? Den läser magneter i golvet. Så du ser de svarta prickarna som är här i golvet. Det är inte bara smuts. Nej, just det. Utan det är magneter som den läser då, hela vägen. Så att den vet vilken väg den ska ta. Och ju tyngre lastade de är, alltså ju längre i monteringen de här behöver dra en maskin, desto tätare behöver vi sätta magneterna för att de ska orka hålla kurs. Jaha. Så här i början är det ganska glest. Ja, det såg ju ut som smutsprickar, men lite väl placerade kanske. Ja. Precis. Så det är så vi får maskinerna att röra på sig utan hjul. Och det känns ju väldigt genomtänkt. Ja. Så om jag har förstått det här rätt nu, då borde den här delen ska dockas i den där vi kollar på där borta. Ja. Och så hör det ihop och sätts ihop där borta. Precis. Helt rätt. Så de startar ungefär samtidigt. Men de går åt varsitt håll. Här i början. Sen går de parallellt. Och så möts de, precis som du säger, på mainline. Så du har helt rätt. Så vänder vi på klacken lite grann, eller i alla fall jag, och tittar åt det här hållet, så är det ju här den lina jag refererar till som vi skulle gå ner och titta på lite senare, där man inte riktigt ser uppifrån. Men här efter så byggs alltså framram på skördare och lastutrymme på skotare. Så det vi står vid nu är ju en skördare, eller to be. Yes. Fortsätter vi lite längre fram här så kommer vi till en skotare. Och den här väntar ju på sitt lastutrymme. Och det har vi här. Byggs de här ihop eller kommer de färdig? De här byggs ihop. Så bankarna eller underredet kommer som det ser ut nu. För det här är väl lite olika tillval ja, exakt. Och grejer. Så underredet, den här delen, kommer från leverantör, medan den här delen bygger vi själva. Ja, det är väl där det finns mest tillval kanske. Precis. Lastutrymmet är väldigt varierat. Här har vi till exempel en som bara har 2 bankar, medan maskinen som gick förbi är valet 4. Du kan ju ha vanliga fasta stötter, eller du kan ju variera ditt lastutrymme precis som du själv önskar i princip. Nej, det här har jag aldrig sett, tror jag, 2. Det känns som det inte är klart nästan. Jo, men det här är klart. Det här skulle jag säga ska gå till Brasilien. Det är ett av våra vanligaste tillval till just Brasilien. Långt mellan bankarna, långa ramar, stora träd. Ja. Det låter ju som en dröm att köra. Ja, eller hur? Enkelt sortiment. Men inte så utmanande. Nej, det är väl det då. Kanske blir långtråkigt. Ja. Det den här då saknar är ju givetvis grinden. Grinden står här och väntar på att bli fastmonterad. Den här ramen kommer sedan att svänga i den här riktningen och stå i kö då och vänta på att få gå till
gå över till mainline. Så det här är en färdig skotare och skördare? Precis. Det här är en färdig skotare och det här är en färdig skördare som väntar på att bli kvalitetskontrollerad innan den lämnar sitt avsnitt och går över på mainline. Ja, då var vi tillbaka där vi började. En lång resa. Yep. Jag har fått se mycket. Jag hoppas att vi har fått med allt och det tror jag. Det känns som det. Är det några som har några frågor så kan ni ju kommentera så ska jag försöka svara. Annars så får jag väl höra av mig och se om jag får något bättre svar kanske. Men tack så mycket för titeln. Tack själv. Det var kul. Ja, det var lite fränt att få se hur det börjar. Ja. Man sitter ju någon timme i de här. Så. Hoppas du tar med dig något. Ja, men det ska jag absolut göra. Ja. Och tack för att ni har kollat. Like and subscribe!